Programmet presenteras av dinvinguide.se och Sweden Wine Club. Vårt grannland Norge har en känd krögarprofil som heter Kalle Fekt. Vi har pratat om hans Riesling före som heter Kalles Riesling, men han har en serie av olika viner där han är med då som vinmakare nere på plats i Tyskland. Jag har valt att ta fram ett vin som heter Moldejazz, alltså jazzvinet kallar de det här för. Det har de tagit fram då till en jazzfestival i Norge, och det här vinet är Riesling. Det är lite senare skörd, så högre restsötma och mycket frukt i tonerna, men även den här torra, krispiga syran, så att det passar ju väldigt bra till mycket olika mat. Du har ju ost till exempel, funkar jättebra till, men också ljusa kötträtter som kalv, om du serverar en sallad till och så vidare. Jättetrevlig, rund och lång. Sen har ju Kalle också då på förfrågan fått resa runt lite och leta efter att skapa ett rött vin. Han valt att göra 100% Grenache, vilket är extremt ovanligt. Det är några Chateauneuf-du-Pape och några super Bordeaux och så vidare som gör det, men inte nästan inga andra. Så det är vågat. Det är gamla stockar, det är 100% Grenache. Och det är en 2010. Här hittar du ju kraftig frukt, det är mycket tannin, men ändå elegans och en avrundad ton av urter och välintegrerad ek. Det här vinet passar ju då till allt rött kött till exempel. Vilt gärna. Eller varför inte bara i ett glas, bara för att det är trevligt.